Välkomna! I detta program ska vi träffa Malin Woldemariam. Välkommen Malin! Tack så mycket! Vad kul att du kunde komma hit till studion. Ja, det känns bra. Ja. Det är så roligt att träffa dig igen, för det har gått ett tag sedan vi träffades. Vi båda är nygamla här i Göteborg. Och jag flyttade tillbaka till Göteborg för ett år sedan och du har nyligen flyttat tillbaka. Ja, jag flyttade tillbaka för en månad sedan. Ja. Och innan dess så var det 10 år sedan vi träffades. Ja. Ja. Tiden går fort. Ja, verkligen. Det går fort. Det var 2004 vi träffades senast. Och då, hur var ditt liv då, Malin? Då satt du inte så här i en studio, inte? Nej. Alltså, 2004 var jag väldigt sjuk. Och jag hade dialys. Och på grund av en reumatisk sjukdom var jag också, alltså redan innan jag hamnade i dialysen var jag väldigt svag i kroppen. Med inga muskler, eller dåligt med muskler och sådär. Mm. Så att, ja, och sen så hamnade jag i dialysen och att hamna i dialys, då lever man lite, kändes det för mig i alla fall, som att man var en levande död. Fick du gå till sjukhuset ofta för dialys eller? Ja, 3 gånger i veckan. Ja. Och ungefär 5 och en halv timme var man där varje gång. Ja. Och när jag hamnade, såklart att jag hela tiden hade bett Gud om att bli helad. För jag blev sjuk när jag var 17 år och då var jag ju 30. Och då var det så här att jag bad till Gud att jag skulle bli helad. Så jag hela tiden, ända sedan jag var liten, varit troende. Men det har ju inte varit så att livet har varit enkelt, även om man har varit troende. Nej. Utan hela tiden nya utmaningar. Och då när jag blev så här sjuk, så då blev det så att jag kände att jag orkar inte med det här längre.
Så efter 3 år i dialysen så ville jag avsluta dialysen. Att nu var det färdigt med behandlingen då? Nej, alltså egentligen var den ju inte färdig, men jag orkade inte fortsätta behandlingen. Nej. Och jag var verkligen så här att jag började prata med mina doktorer om att avsluta behandlingen. Och samtidigt så gick jag regelbundet till kyrkan flera gånger i veckan och bara bad att Gud skulle gripa in och hela mig. Att det skulle ordna sig på något sätt. Läkarna hade sagt att det var svårt att hitta en njure till mig. Att det var inte omöjligt, men att det var, ja, det var lite mer komplicerat. Så. Och sen så... Ja. Så då kom du fram till det här beslutet att nu orkar du inte det här med jobbiga behandlingen längre? Ja, det var alltså för att jag drabbades hela tiden av olika komplikationer. Mm. Förutom själva dialysbehandlingen. Att jag fick infektioner som jag nästan dog av och blodförgiftningar och sådana saker. Och det slutade med att i alla fall att jag bara började tänka så här att nej, det är bättre att jag får komma till himlen. Jag längtade ändå till himlen. För du, i din tro så visste du, även om du dör här, så att du kommer till himlen. Ja, alltså det har alltid varit en väldigt, inte alltid kanske, men det har varit en stark förvissning hos mig väldigt länge i alla fall. Att det är dit jag kommer när jag dör. Mm. På grund av min tro. Att Jesus har sagt att den som tror på mig, han ska leva om än han dör. Just. Ja. Så jag tänker bara, nu pratar vi om livet och vi pratar om döden här. Väldigt närvarande här nu. Ja. Och just det här att, men var du rädd någon gång, Malin? Det är ju det som är lite kanske speciellt för mig. Att jag har nog aldrig riktigt varit jätterädd för att dö. Utan jag har varit mera frustrerad på att sjukdomen bara fortsätter. Det bara fortsatte och fortsatte och fortsatte. Och hela tiden, under hela min ungdom, om man säger, från 17 till 30, så var det så här att jag bara väntade på att det skulle bli värre. Det var inte, jag levde inte riktigt som jag, så mycket som jag kunde, för att jag vågade inte. Det, för att det var bara en väntan. Så, för att eftersom läkarna kunde inte heller ge några konkreta besked eller så. Utan, för de visste ju inte heller. Nej. Nej. De gjorde absolut så gott de kunde. Mm. Var kom vändpunkten, Malin? Men alltså den första vändpunkten kom faktiskt med att... Eller den riktigt stora vändpunkten, så kan man säga. Det var när jag var i kyrkan och bad. Och så kom våran präst, Karl-Erik Salberg. Och så säger han till mig... Malin, vad ska jag be? Så här starkt liksom. Jag bara, ska jag be att du blir fullständigt helad eller att du får en transplantation? Och då sa jag fullständigt helad. Sen gick jag till dialysen som vanligt och ja, bara låg där och så. Då kommer alla läkarna. Och sen säger hon, ja, vi har hittat ett prov som tog i julas på dig. Jag bara, jaha. Ja, vi hade missat det, men det visar att du kan bli transplanterad. Vad som hände var att trots den komplicerade situationen så kunde jag bli transplanterad. Och det var min bror som ställde upp och gav mig sin njure. Har det gått 8 år. Härligt. Ja. Underbart. Innebär det här att du behöver inte gå dialys nu? Men jag blev helt återställd. Och jag var ju ändå svag, för att jag hade ju varit så svag. Jag hade suttit i rullstol och alltså, ja, jag hade ju gått och varit uppe och gått och så. Men liksom, jag hade inte helt förlorat kraften i benen, men väldigt mycket, så att det var så där att om man skulle åka någonstans och göra någonting, då tog vi med en rullstol för säkerhets skull. Mm. Och den blev alltid använd.
jag var ju hela tiden väldigt envis, men ändå liksom det där att man inte kan åka till en galleria och gå och titta i affärer utan att, ja, nu får vi ta med en rullstol. Alltså jag var galen. Jag vill inte ha med någon rullstol. Men när jag hade gått till gallerian 3 gånger och fallit ihop efter kvart i gallerian och sagt, nej, vi får åka hem, det går inte. Ja. Mm. Men jag tänkte så här, jo, jag kan gå, jag var alltid så optimistisk. Det är jag fortfarande. Och det är det som är så härligt med dig, Malin. Du är som glädjespriderska. Mm, tack. Men just det här, alltså vilken fantastisk resa. Du var ju nästan död. Tills att du har fått livet tillbaks. Ja, verkligen. Och ja. Det, alltså, det som var väldigt häftigt var att jag fick, när jag fick den här kraften från Gud, så har jag, så, och när jag, min kropp började bli starkare efter transplantationen och sånt, så då kände jag att det jag vill göra, det vill jag, så som jag vill leva, alltså det är att jag vill ge min tid och kraft för evangeliums skull också. Vad härligt. Så, och det hade jag ju känt redan innan. Det jag väntade hela tiden på det här undret, kan man säga. Och nu har det kommit. Ja, alltså hur lång tid tog det, kan man säga. Det tog alltså 18 år. Mm. Och i 18 år så bad jag hela tiden, varje dag, att Gud skulle hela mig. Jag vill bara vända mig lite till dig som sitter hemma. Som kanske känner, åh, du känner igen dig, Malin. Och du har bett och bett. Och du undrar, när kommer bönesvaret? Så vi uppmuntrar dig, ge inte upp. För det kommer en dag. Men det kanske inte blir på det sättet som du har tänkt att det ska komma. Men Gud vet alltid det bästa sättet att ge dig bönesvar. Mm. Ja, det stämmer verkligen. Men när Gud vidrör dig så gör han det på sitt sätt. Du nämnde det här med din utbildning. Ja. Du läste in gymnasiet, ja, på Komvux då? Ja. Ja, det gjorde jag. Jag sökte då efter 6 månader till Komvux och kom in och läste på 6 månader. Sen fram till sommaren läste jag in gymnasiet. Allt som fattades, som man säger, det var ganska mycket. Jag hade innan tidigare varit sjuk hela tiden och börjat att läsa vissa kurser och så hade jag blivit sjuk och så hade jag försökt igen och försökt igen. Och nu fattades det väl kanske lite olika ämnen då för att ha en full högskolebehörighet. Så då började jag läsa de här ämnena och det kanske var på, det var ju inte heltid, men det var på någon kvartsfart eller något sånt där. Du studerade på högskolan. Och vad var det du studerade till? Jag studerade till sjuksköterska. Och jag gjorde det på den utsatta tiden på 3,5 år. Och precis när jag började den utbildningen då, eller några månader innan, så sa jag upp den här personliga assistansen som jag hade haft. Och då när jag gjorde det så säger hon på kommunen då att nej, men alltså jag har jobbat här i 26 år och det kan du inte göra. Det har aldrig hänt. Hon var jätteförvånad. Ja, men hon var helt chockad och hon trodde att ja, men alltså nu har ju vi gjort en felaktig bedömning i sådana fall. Nej, men det hade de inte, för jag var ju döende. Jag behövde den assistansen. Om jag inte hade haft den så hade jag inte levt. Jesus grep in och helade mig. Amen. Alltså, och jag är väldigt glad att jag faktiskt valde vårdyrket. Kanske någonstans att det känns lite som payback. Ja. Ja, att man får liksom allt det som jag har fått. Får du nu vara med och ge vidare? Ja, får jag ge vidare. Jag får använda mina erfarenheter för att berika andra människors liv med förhoppningsvis både hälsa och glädje. Vad starkt. Ja. Och då så började du att leta jobb här i Göteborg då? Ett kort ansökningsbrev om en tjänst som jag kände var liksom en god utveckling på mitt fortsatta arbetsliv, helt enkelt. Och då ringde hon nästa dag. Vad snabbt. Ja, alltså jag skickar ansökan 9:30 på kvällen. Och så ringer hon dagen därpå? Ja, 9 på morgonen. Det var snabba ryck. Ja, det var verkligen roligt för att då kände jag så här, ja, det här är bra nog faktiskt att, ja,
Då åker vi till Göteborg och kollar på Göteborg och kollar på lägenhet och så kollar på jobbet, så får vi se då. Ja, och då så bara stod jag där för ett fullbordat faktum, kan man säga. Och när vi åkte i bilen, det var då som jag kände så här, men Jesus, är det här verkligen rätt? Och då fick jag faktiskt en bibelvers från Jesaja 41:10. Frukta inte, ty jag är med dig. Se dig inte ängsligt om, ty jag är din Gud. Jag styrker dig, jag hjälper dig, jag uppehåller dig med min rättfärdighets högra hand. Och just det där första delen av versen. Mm. Frukta inte, ty jag är med dig. Se dig inte ängsligt om, ty jag är din Gud. Alltså den där första meningen. Och jag ryser när jag läser. Just. Ja, för därför att, ja, men det var den meningen som jag fick. Liksom att, ja, när jag sa så här, men hur gick det här till? Jag sökte ett jobb och en lägenhet och nu är jag på väg och ska flytta 50 mil bort ifrån där jag bor nu liksom. Och sen, ja, då kände jag att det bara var dags att flytta till Göteborg. Ja, och vi är här i Göteborg. Ja. Vi är ju väldigt glada över att du har kommit hem igen. Ja, det är liksom, man är lite nygammal. Mm. Så. Men det är så roligt, Malin, och jag blir så väldigt glad och uppmuntrad över att höra att vad Gud har gjort i ditt liv. Att just det här, även om det ser nattsvart ut och det ser mörkt ut, så känner du att Gud var där och hur du bad och du ropade till Gud och Gud visste när han skulle ge dig ett helande och vilka personer han också använde. Malin, när du bodde i Stockholm så nämnde de, du har nämnt om Sankta Klara och det är Sankta Klara kyrka i Stockholm. Va? Det ligger ju nära det Sergels torg, det stämmer va? Ja visst, det ligger mitt i stan vid centralstationen. Mm. Och det är en kyrka som jobbar utåtriktat. Sankta Klara är så känd för det. Det är ju väldigt många som är hemlösa och utslagna som samlas runt på Plattan i Stockholm. Ja. Och då har de nära till kyrkan. Och... ja, nu samlas de kanske mer runt kyrkan än runt Plattan faktiskt. Är det så? Ja, ja, därför de samlas ju där för att få såklart mat. Mm. Och gemenskap. Hela tiden fanns det ju en önskan, inte bara om att människan ska bli mätt i magen. Men det är väldigt svårt att lyssna till evangelium utan att ta en bit mat i magen. Det är så sant. Ja. Men att i det här arbetet just kunna nå människor och berätta om evangeliet. Att berätta att Jesus helar och upprättar och förvandlar människors liv. Mm. Och det är kul att få vara här och berätta och också kul att få... ja, men jag är så glad att jag är tillbaka här och att jag ska få vara en del av den fortsatta framtiden här i Göteborg. Jag menar, jag var ju ändå i ett starkt socialt arbete när jag var här och bodde här i Göteborg också förra gången. Just det. När jag jobbade med Linnéhuset, Ungdomshjälpen. Och det var ju där vi träffades. Ja. På Linnéhuset. Mm. Och du har ju utbildat dig och nu fått arbete som sjuksköterska. Ja. Och det? Ja, alltså det är helt fantastiskt. Mm. Och det har krävts mycket bön för att... ja, men alltså det är svårt att studera. Och det var svårt för mig att börja leva ett friskt liv. Mm. Därför att jag hade ju inte klarat av någonting. Jag hade en assistent som gjorde allting därför att jag bara låg i sängen. Och från att ha bara varit typ liggande jämt och så att fightas och komma tillbaks på alla områden. Det hade jag inte klarat i mig själv. Gud har gett mig kraft. Och njuren från min bror har verkligen gett mig kraften också. Nej, men alltså det är allting som har stämt va. Och ja, men alltså jag bara ser vilken omsorg det är. Hur Gud lägger pusslet. Ja, det gör han. Och
inte bara att Gud lägger pusslet, utan att Gud också liksom får en att se pusselbitarna. Att oj, nej men här kom den biten och den biten, den biten. Min man kom ju där också mitt i allt. Ja, just det. Du träffade ju man, ja. Och ja. Gifte dig. Ja, och det... Ja, men alltså när man är helt döende, det är inte det någonting som man i första hand tänker på. Nej. Och även om man tänker på det så tänker man bara så här, ja, någon annan gång i ja, framtiden, om det finns någon. Så här. På något sätt har de där små bönämnena gett mig hopp och förtröstan om att fortsätta kämpa för de stora sakerna i livet. Man vill ju se människor bli frälsta. Just. Att se nära anhöriga. Att se vänner, bekanta, komma till en tro på Jesus. Det, alltså det är en stor sak. Eller det största kanske faktiskt. Just. Malin, du har ju berättat om att komma till tro på Jesus, att bli frälst. Mm. Men om jag nu sitter hemma i min tv-soffa och tittar på oss här och aldrig hört vad då Jesus och bli frälst? Hur blir man frälst? Malin, vill du berätta för dem där hemma hur man blir frälst? Om man tror i sitt hjärta att Gud är levande och verksam och att han har uppväckt Jesus från de döda. Om man bara säger så här, okej, jag kan tro på det i mitt hjärta. Då blir man frälst. Då ska man vara frälst. Det säger Bibeln. Och det är också någonting som att när man säger så här, jag vill vara frälst. Då upplever man det på insidan. Det händer för varje människa ofelbart. Att man märker en skillnad. Och sen så tror jag att man också ska läsa Guds ord. Med en förväntan på att när man läser Bibeln så ska man få ta emot evigt liv av Gud. Att det är bibelordet som är födan för min själ. För att jag ska bli förvandlad och levande på insidan. Och att börja få leva ett liv som går inifrån och ut. Där Gud är den pulserande. Där Jesus är livet på insidan som kommer ut. I våra handlingar, i våra tankar, i våra liv. För att de ska bli nya, förvandlade och bättre. Mm. Behöver man gå till kyrkan för att bli frälst? Eller kan jag be till Gud hemma i min soffa? Du kan be till Gud hemma i din soffa. Men jag tror att det är väldigt viktigt att gå till en kyrka för att få mer kunskap. Mm. Och framförallt i gemenskap med andra troende. För att i gemenskapen med andra troende så får man hjälp att bevara sin tro. För att samtidigt som man tar emot en tro så finns det ju en risk att förlora någonting som man har fått också. Mm. Det är just det här att Bibeln, det står så mycket i Bibeln. Jag håller upp Bibeln här. Och man kanske, du kanske aldrig har läst Bibeln. Och det är mycket att läsa och det gör vi tillsammans i församlingen. Vi träffas, vi läser Bibeln. Och man kan lära varandra. Och, men jag vill bara uppmuntra dig som är hemma. Du kan ta fram din Bibel och börja läsa. Du kan slå upp din bibel och börja läsa i Johannes evangelium. Och där står det om att Jesus är ordet. Det är han som är livet, det är han som är allt. Och jag, innan vi avslutar detta programmet så vill jag att vi ber tillsammans. Och du som är där hemma och känner det att jag vill också tro på Jesus. Jag vill lära känna Guds son. Då får du vara med och be. Så har du möjlighet att kontakta oss sedan. Så kan vi lotsa dig vidare. Malin, vill du ha äran att be en frälsningsbön med tillsammans? Ja, du som sitter där i din soffa. Du kan be tillsammans med mig nu. Herre Jesus Kristus. Kom in i mitt liv. Börja verka i mitt hjärta. Till en förvandling. Att jag kan få ett nytt liv. Ett nytt hopp. En tro på dig, Jesus Kristus, som levande och verksam Gud. Så
som förvandlar och förnyar mitt liv. Jesus, kom in i mitt hjärta. Amen. Mer än någonsin förut.